Vem är jag och vem fan är du? Du är Eliakim, du är dum och du. Eller hur, vad sa du nu? Äter du grodor som ramlar ut? Eller kanske har du fått en spark i skanner? Det måste nog kommit i efterhand. För efter allt som har sagts kan du inte må bra. Och då ångrar jag inget som flickan sa. Har du fått känna på hur det känns att vara så? Har du fått känna på hur det känns att vara så? Nej just det, då ska du inte säga något. Har du fattat vinkeln, då fattar jag mig kort. Du har som du känner så bra, kanske vänder tillbaka om du lämnar någon. Det skulle kännas bättre.